Morgon idag då. Skön, klockan är kvart över åtta. Jag ska upp och ta en kopp kaffe, tänkte jag. Gott det med kaffe alltså. Redigt gott. Idag ska jag åka, först ska jag åka till Marbit och Göran. Och sen ska jag nog åka och så ett fält, tror jag. Med min fina Ford. Har vi min plan då när jag ska bygga bondgård i framtiden. Men nu tänker jag så här att vi går till min bil helt enkelt och tar oss och in, hoppa in i bilen och ta oss till Majbit och Göran som har fest. Majbit fyller 68 år. Så vi hoppar in här och ser här. Kan vi starta honom? Ser man startar. Jajamän, han startar på första. Kör vi lite musik, tänker jag. Så vi ser vad det är för musik. Ja, och sånt här gillar jag det. Riktigt fint. Kör vi alltså mot Marvitt och Göran. Har vi lite trafik här. Men då tänker jag så här. Jag skiter i det. Jag gör bara så här. Så jag åker upp trottoaren här och skiter i den här kön här. Så bara kör vi nu mot Marbet och Göran. Oj. Körkort har jag också. För jag måste jag tillägga. Om jag förtjänar det. Nej, jag tror inte det, men fick det i alla fall. Sån här musik gillar jag. Det är väldigt, väldigt lugn musik. Väldigt trevlig musik helt enkelt. Ska vi se här. Då är vi snart i Marbet och Göran här. Så vi bara åker en bit till bara. Och så kommer vi snart till dem. Oh, det här är fint alltså. En av mina favoritlåtar faktiskt. Tror vi kan parkera här faktiskt. Marbet och Göran bor ju här inne. Så vi kan nog parkera här, tror jag faktiskt. Vi ser här en musik. Stoppa mot. Där ja. Så vi bara knackar på här. Se om de öppnar dörren. Hallå. Verkar inte vara någon hem. Hallå. Majbrit, tjenare. Ja, jag kom här. Jag skulle ju på den här festen. Födelsedagsfesten. Nej, har den blivit inställd? Varför då? Nej, blev Göran sjuk? Nej, vad tråkigt. Ja. Men ja, det var kul att träffa dig ändå. Hälsa Göran. Ja. Ja, men vi syns då, Majbrit, så får jag åka vidare då. Ja, hej då. Ja, det var ju tråkigt. Göran hade fått en influensa. Får jag alltså åka och plantera istället. Plantera. Väldigt roligt. Så vi får starta han då. Och fortsätta åka till mitt fält istället och plantera lite. Jag planterar lite majs idag, tänkte jag. Se hur det går. Men sagt, jag fick mitt körkort i ett mjölkpaket. Kanske därför jag kör så här. Där har vi också färjan också. Kör vi här mot fältet. Ni ser ju, jag kör ju som en idiot. Men jag har ändå körkort. Åker vi alltså mot
fältet helt enkelt. Där har vi mitt hus också och en fotbollsplan jämte. Bor väldigt fint här i kusten här. Väldigt fint väder idag också. Som sagt, regler måste vara regler. Om det står att man ska köra i 50, då kör man i 100. Så är det bara minst 100. Här har vi då traktorn jag ska köra idag. Det är en Ford 777T diesel. Väldigt trevlig. Stänger om radion där också. Ska vi in igen. Oj, oj, oj. Se om vi kan starta upp han också. Sätta på lite musik sen också. Nej, det är klart han startar på första, ni vet. Så fint. Ska vi se. Jag tror vi planterar vete istället. Jag tog fel frön såg jag nu. Jag hade inte. Jag trodde jag hade majs i. Och lite fåglar där borta. Lite kråkor och lite annat. Det får vi bara ignorera helt enkelt. Så vi får köra fram här helt enkelt. Så vi ser om vi kan få igång den. Så vi tar ner den här. Ska vi plantera lite. Backa lite här som sagt. Väldigt fin traktor, jag älskar den här traktorn. Då börjar vi alltså plantera här då. Jättefint. Åh shit! Åh nej! Det är IS! Det är IS, de är tillbaka! Åh nej! Kör! Göran! Åh nej! Göran, vad ska jag säga till honom nu? Att jag kommer dö! Om det här och inte Maybrit heller. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Jag måste varningsblinkers. Åh nej. IS kommer ta mig när som helst. Slå ihop min planterare också. Så kör vi upp här. Och där är de. IS kommer att ta mig. Kör för helskotta. Se om jag tappar dem snart. Och där är de väldigt nära. Åh nej, jag fastnar. Åh nej. Åh nej, de är så nära. Åh nej. Kom igen. Kör. Fastna inte, kämpa traktor. Och jag är tillbaka på banan. Kör. Ja, de är riktigt täta i IS. Jag tror kanske de fastnar. Jag tror jag tappar dem kanske. Jag tror han fastnar där. Usch. Jag tror jag kom undan. Nej, de är tillbaka, eller? Jag tror de är tillbaka. Vi måste köra fort nu. Oh jösses. Trodde jag skulle dö där. Jag tror jag tappar. Nej, de är kvar där, men jag tror jag är... De är väldigt stor traktor. Så tror jag kommer undan. Man får inte plats på den här lilla landsvägen. Upp här för berget. Har vi... Slottet här uppe också. Väldigt fint. Jag har fastnat här också, nej! Jag har fastnat. Aj, aj, aj. Sådär. Tror jag, jag är tillbaka på banan igen. Aj, jag fastnade igen, kom igen. Sådär. Shit, de är väldigt nära på nu. Shit. Kör. Jag tror jag kom undan. Jag tror jag är snabbare. Jag tror jag kom undan.
Väldigt fin utsikt också här. Har vi båtarna och färjorna. Väldigt fint. Jag tror vi kom undan. Jag var väldigt där, jag var så här nära på att dö, alltså 1 centimeter från att dö. Jag kunde bara dratt ett skott i huvudet och det var godnatt. Men jag tror jag kom undan. Riktigt tur här. Kunde dött annars. Nu är vi snart uppe här vid slottet här. Kanske man ska ta en... Kolla ut här över... Havet här och den fina utsikten. Åh, vad vackert. Det är så vackert alltså. Åh, vad vackert. Det är så fint. Åh, det är så fint. Åh! Nej! Nej, de är tillbaka! Yes! Nej! Nej!